Heter Johan Falk, jag är matematikfysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa ett program som jag hittade nyss på nätet. Det heter Fluid Math och det finns en webb Fluid Math man kan köra på nätet. Man kan testa den gratis, det är därför jag har gjort det här. Det kostar en del att skaffa programmet. Just nu kostar det $15 för en iPad-version eller en iPad-licens. Och det är ganska mycket om man ska ha det för en hel klass eller för en hel skola. Hit vill inte jag gå. Det ska finnas, här kan man testa gratis. Ska vi se vad det här är. Ett sätt att rita matte och få en dator att tolka vad det är för någonting. Så här, man har tomt rutat papper, jättefint. Och här kan man börja skriva saker. Det här är gjort för en tablet eller så, som man kan skriva direkt på skärmen med en penna eller ett finger eller så. Jag får göra det med min styrplatta och det blir så här lite lagom fullt mycket. Till exempel så här, f av x lika med x kvadrat. Minus x. Det blir gult när jag skriver. Gult runt omkring. Det betyder att det här hänger upp som ett matematiskt uttryck. Enligt datorn här. Eller enligt tolkaren. Så säger det här är vad jag tolkar det som. Och det här är inte riktigt det jag ville. Det är parentes. Inte ettor. Ska jag se, jag kan få den här. Det gick inte bra. Då får jag skribbla över den delen. F av. Oopsie daisy. X. Där. Nu gick det bättre. Jättefint. Du kan göra så här om du vill. Trodde jag. Bort med den. Dra den här till något ledigt ställe på ytan här. Så får jag upp en graf över den här. Trevligt. Kan man utforska den här. Jag tror att man kan hjälp zooma. Oh, hjälp zooma och ha sig. Ah, sådär. Jag är inte helt van vid det här när jag håller på med en halvtimme eller någonting. Sen kommer något som är ganska kul. Man kan till exempel göra uttryck här. Man kan säga att S är lika med integralen från 0 till 15 av f av x dx. Så, ska vi se. 0 till 15 f av x dx. Stämmer. Okej, okay. Då har jag lyckats skriv in det här så att datorn tolkar det rätt. Om man vill redigera ett enskilt uttryck så kan man gå in här och klicka på den här rutan. Kanske dubbelklicka till och med. Så kan jag redigera bara det här. Det är ganska fiffigt. Klicka den när jag är klar. Då försvinner ursprunget också. Då har jag bara snygga kvar. Jag vill inte ha den där punkten med. Bort med den. Bort med den. Bort, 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 bort. Där. Bort. Och sen kan vi göra så här. S. Vad blir S? Då skriver man S-pil. Då säger man S blir det här. Och det är inte så dumt. Och jag tror att man kan ha. Nu, det där måste ju tolkas som en femma. Om man gör dubbelsträck på pilen. Så tror jag att den räknar ut det här. Nej. Den räknar ut det här. Räknar ut det i decimalform. Jag tyckte den var en femma. Det kan man väl nästan hålla med. Det här är ju ett jäkla pill. Jävla skit. Att få det här att funka då. S. Kolla, jag kan skriva S med. Skitsam. Jag fattar vad jag menar. Bort med det. Så kan man göra. Jag undrar om man kan göra så här också. Att man sätter att B är lika med 12. Det borde ju gå. B är lika med 12. Så jag. Japp. Tar den här och redigerar. Istället för 15 här uppe skriver B. Så borde saker och ting uppdateras här nu. Fick vi IDX. Det tyckte vi kanske inte var riktigt bra. What? Jaha. Så att det ska vara. Nej, nu tog jag nog och sabbade alltihop. Vi kör lite undo på det här. Okej. Men den här klarar av att tolka en hel del saker man kan skriva in. Rita upp grafer. Den har slider som såg där man kan använda för att sätta variabler. Sådär. Om man kan göra så här så kan man använda en slider för att sätta värdet på B. Lite grann som en GeoGebra. Men den här alltså tolkar handskriven text. Jättefiffigt. Jättehäftigt. Lite jobbigt att göra på en dator. Förmodligen lättare på en surfplatta eller så. Testa gärna om du vill.
Här finns länken floodmath.net/trial/floodmath. Ha det bra. Hej då.